Välkommen till den här presentationen som handlar om Sverige under 1800- och 1900-talen. Det här är del 2 som jag har valt att kalla för folkhemmets uppgång och fall. Med ett litet frågetecken i fall där. Det går väl att diskutera skulle jag tro. Den här bygger sig vidare på del 1 som mer fokuserar på 1800-talet och demokratiseringen. Tittar vi på Sveriges 1900-tal så finns det väldigt mycket man kan kolla på. Jag har försökt göra en avgränsning för att lyfta fram några utvecklingslinjer som jag tycker är intressanta. Det ena, det första, blir Socialdemokraternas dominans. Socialdemokraterna har varit den tydligt dominerande politiska gruppen i Sverige under egentligen hela 1900-talet. Har väl först nu under 2000-talet förändrats. Vi ska titta lite på deras väg till den dominansen och lite vad de gjorde av det. Och här kommer vi också in då på de andra tendenserna. Det är då Sveriges neutralitet under 1900-talet, eller försök till neutralitet kanske man ska säga, men också någonting kort om Sveriges vapenexport. Det är en aktuell fråga idag och den har rötter i 1900-talets neutralitetstänkande. Och så ska vi titta på folkhemmet som det brukar kallas då, det svenska välfärdssamhället. Ibland kallas det också för den svenska modellen för den delen. Och naturligtvis folkhemmets kris. Vi börjar med den socialdemokratiska dominansen. Alltså efter 1921 brukar man säga att Sverige har blivit demokratiskt. Det går ju att diskutera beroende på vad man menar med demokrati, men jag utgår från det här. Fortsättningsvis under 1920- och 30-talet så är det väldigt, väldigt kraftiga konflikter inom Sverige. Det är arbetsmarknadskonflikter som dominerar. Det är alltså mellan arbetsgivare och arbetstagare. Arbetarna, arbetarrörelsen, strejkar för att få bättre arbetsomständigheter. Medan arbetsgivarna svarar på det då genom att ta in strejkbrytare. Alltså arbetare som jobbar trots att en strejk är utlyst. Det här leder till väldigt våldsamma konflikter och kulmen på det här kommer i den stora depressionen 1929-32. Stora depressionen är ingenting som är bara för Sverige utan det gäller för egentligen hela den industrialiserade världen. Jag ska inte gå in i orsakerna till att det blir en depression, men väldigt kortfattat så kan man säga att det här är industrisamhällets första stora strukturkris som påverkar då alla industriländer väldigt, väldigt hårt. Och de tendenser vi kan se här i Sverige gäller också för övriga länder. Vi kan se det i USA, Storbritannien, Tyskland och så vidare. Men nåja, i Sverige så gör ju förstås den här ekonomiska krisen att konflikterna mellan arbetare och arbetsgivare blir ännu hårdare. Och det här leder till det berömda och beryktade Ådalen 1931 när arbetare demonstrerar emot att det används strejkbrytare och soldater går ut för att hejda den här demonstrationen och öppnar eld mot demonstranterna och dödar flera stycken. Resultatet blir en jätte omfattande kris för den dåvarande svenska regeringen. Det är också så här att den svenska regeringen vid den här tiden var en liberal regering, som de flesta vid den här tiden.
Och när de ställdes inför den här stora depressionen, då hade de ingen riktigt bra lösning på det. Deras idé är att ja, men vi vill låta ekonomin reglera sig själv. Det är den här klassiska liberala ekonomiska teorin att marknaden får reglera sig själv. Och det gör att en del blir arbetslösa, men ja, vi låter det vara så kommer det förmodligen att fixa sig efter ett tag. Och det leder till regeringens fall här förstås. De sätter inte igång med några krafttag för att försöka åtgärda arbetslösheten. Och då blir folk förstås jäkligt sura. Och ja, följden blir att Socialdemokraterna kommer till makten. Och det är då Socialdemokraternas ledare Per Albin Hansson som blir den dominerande politiken i Sverige fram till och med andra världskriget. Socialdemokraterna gör på ett annat sätt. De satsar, de investerar så att säga, de statliga pengarna i olika verksamheter för att stimulera igång, skapa arbeten åt folk. Och då mildras effekterna av den här stora depressionen. Det här blir också då en dominerande ekonomisk teori som egentligen hela västvärlden använder sig av under sisådär 40 år framöver. Socialdemokraterna och Per Albin Hansson börjar också tala nu om det här folkhemmet. Tanken är just, ja, det är inte Per Albin Hansson som har myntat det här uttrycket, men det är han som gör det populärt. Han talar om alltså att Sverige ska vara som ett hem där alla får känna sig hemma. Ingen ska känna sig utanför. Så han försöker bygga just ett samförstånd mellan arbetare och arbetsgivare, att minska de här konflikterna, överbrygga dem på något sätt. Och det lyckas ganska så bra faktiskt, just genom att arbetarna är organiserade i fackföreningar och arbetsgivarna i då Svenska Arbetsgivarföreningen, så lyckas politikerna få dem att förhandla. Och det här färdigställs i det så kallade Saltsjöbadsavtalet 1938 när fackföreningarna går med på att de inte ska stödja några spontana strejker, utan det är bara när de ledande fackföreningarna utlyser strejk som det är okej att strejka, annars får man inget stöd från fackförbundet. Medan arbetsgivarna går med på att inte hyra in strejkbrytare. Och det här brukar ses som en symbol för hela den här då socialdemokratiska svenska modellen och för folkhemmet som sådant, att man bråkar inte i första hand utan man försöker uppnå ett samförstånd. Man förhandlar så långt det bara är möjligt och kompromissar och så för att nå någon slags stabilitet. En sak som egentligen ja, alla stora partier i Sverige vid den här tiden är överens om, det är att Sverige ska försöka hålla sig utanför krig. Och det är det här som leder till då neutralitetspolitiken. Tekniskt sett så är det en alliansfrihet, alltså att Sverige ska stå utanför allianser för att därmed kunna vara neutrala i krig. Det här är inte givet förstås. Efter första världskriget så finns det försök från Sveriges håll att bilda någon slags skandinavisk försvarsunion med då Danmark, Norge, Finland. Men det här går inte riktigt. De olika länderna har lite för olika intressen för att det ska riktigt fungera. Och den här försöken att vara neutrala ställs på sin spets förstås under andra världskriget 1939-45. Och det ska vi titta lite närmare på strax. För att Sverige ska kunna vara neutralt och upprätthålla liksom sin självständighet, att det ska finnas någon slags, ja, Sverige är faktiskt neutralt, så anser politikerna att Sverige behöver en egen vapenindustri. För ja, är man beroende av att importera vapen, ja, då blir hela försvaret beroende av det. Det här innebär att man uppmuntrar uppkomsten av olika
vapenbaserade företag. Vi har Bofors och Saab, är två mycket stora sådana. Och eftersom de då är företag så behöver de gå med vinst, och alla är medvetna om att det svenska försvarets behov av krigsmateriel kommer inte att räcka för att de här företagen ska gå med vinst, så därför så sätter man igång med en vapenexport. Samtidigt så engagerar sig Sverige internationellt i olika organisationer för att försöka säkra någon slags varaktig fred. Det här handlar ju om Nationernas förbund under mellankrigstiden, och efter andra världskriget så blir det ju då Förenta Nationerna som Sverige engagerar sig mycket i, och blir ofta en röst just för ökad fred och samförstånd. Men det här skärs ju lite grann förstås, att Sverige har en vapenexport samtidigt som Sverige förespråkar fred. Och det här är faktiskt det centrala skälet till att det blir en privat vapenindustri i Sverige. När det här diskuteras om neutralitetspolitik och hur försvaret ska funka, så diskuteras möjligheten att man ska ha en statlig vapenindustri som då skulle kunna täcka de svenska behoven men inte behöver gå med vinst. Men anledningen till att man inte vill ha en statlig vapenindustri, det är just att det skulle se lite illa ut ifall Sverige internationellt förespråkar fred men producerar vapen. Så därför så säger man att då är det bättre att vi har privata företag som sköter det här och säljer produkterna till försvaret. Vilket då antyder att man inte behöver ta ansvar för de privata företagen inom landet gör. Eller ja, man kan fundera på det där. Vi går vidare och tittar lite på Sverige under andra världskriget. När andra världskriget bryter ut så hamnar Sverige i ungefär samma position som i första världskriget. Nämligen att man försöker hålla sig utanför kriget. Men i praktiken så är Tyskland den största svenska handelspartnern, så handeln fortsätter förstås med Tyskland. Så här långt skiljer det sig inte så mycket från första världskriget egentligen. Men andra världskriget utvidgas ju. 1940 så ockuperas Norge och Danmark av Tyskland. Och då blir det en ganska omfattande kris i Sverige. Kommer Tyskland att invadera oss också? Det gör inte Tyskland. Mycket för att Sverige går med på de tyska kraven vid den här tiden. Det handlar bland annat om att när Norge väl har kapitulerat så kräver Tyskland att få skicka trupper genom Sverige. Och byta ut då de soldater som finns i Norge, de tyska soldater som finns i Norge. Det här går Sverige med på med vissa reservationer då. Det här är den så kallade permittenttrafiken. Sverige går med på det under förutsättning att man inte skickar dit fler soldater än som finns, utan att man bara byter ut de existerande. Och sen höjdpunkten i det här då med svenska eftergifter till Tyskland, det brukar man säga, midsommarkrisen 1941. Vid midsommar 1941 så invaderar Tyskland Sovjetunionen. Och nu kan det vara intressant att titta lite på hur det alltså ser ut vid den här tiden. Här har vi Skandinavien under andra världskriget, och Tyskland har alltså ockuperat Danmark och Norge. När Tyskland attackerar Sovjetunionen så går också Finland med i kriget på Tysklands sida. Finland hade tidigare blivit anfallet av Sovjetunionen 1939 i vinterkriget. Och nu så passar de då på att försöka hämnas och ta tillbaka det de har förlorat. Det här innebär att Sverige är helt inringat av antingen områden som är ockuperade av Tyskland eller av tyska bundsförvanter. Dessutom kan man fundera på här, Sveriges traditionella fiende är Ryssland, och nu krigar Tyskland mot Sovjetunionen, då Sovjetryssland. Man kan fundera på hur det spelar in i det hela.
Själva midsommarkrisen innebär att Tyskland kräver att återigen få använda svenska järnvägar för att skicka en militär styrka till Finland och alltså understödja den finska krigsinsatsen. Och efter mycket tvekan så går Sverige med på det här. Det är då det som midsommarkrisen mynnar ut i. Sverige går med på att den här tyska truppen ska få skickas igenom Sverige på svenska järnvägar. Så på det hela taget så kan man konstatera att Sverige viker sig här för Tyskland. Och den här så kallade neutraliteten känns ju, som sagt, vi handlar med Tyskland och dessutom låter tyskarna skicka trupper genom Sverige. Det här kanske dock går att försvara utifrån just den strategiska situationen. Hade Sverige vägrat så hade kanske Tyskland invaderat. Då kan man fundera på hur hade det gått då. Ja, Sverige hade ju inte kunnat stå emot Tyskland vid den här tiden utan hade också blivit ockuperat förstås. Skulle det varit bra eller dåligt? Ja, det beror ju på lite återigen ur vilka synvinklar man tittar på det. Ur Sveriges befolkningsdel skulle det varit klart dåligt kanske. Borde svenska regeringen ha varit mer internationellt solidariskt och stått upp emot Tyskland med tanke på alla de andra ockuperade och förtryckta folken? Det kan man hävda. Frågan är hur många länder skulle ha gjort det? Hur realistiskt var det alternativet? Ja. I vilket fall kan vi konstatera att Sverige viker sig för Tyskland. Dock bör det påpekas att det här gör Sverige så länge Tyskland är dominerande. Så länge det går bra för Tyskland. Så länge man misstänker att Tyskland kommer att vinna kriget. Tyskland vinner ju inte kriget. Från 1942 börjar det gå riktigt dåligt för Tyskland. Och allt eftersom det går sämre för Tyskland så slutar Sverige samarbeta med Tyskland. Kör hårdare och hårdare linje mot Tyskland. Och börjar istället göra eftergifter och få stöd hos USA. Bland annat att amerikanska plan får flyga över svenskt territorium och så när de ska in och bomba i Tyskland och så. Sverige gör också så att man understödjer de norska motståndstrupperna som då gömmer sig på svenskt territorium längs gränsen och sen går in och gör räder på norsk territorium och så. Så ja, här kan vi se om vi så vill ett ganska opportunistiskt maktspel. Så länge Tyskland dominerar så håller sig Sverige väl med Tyskland. Men när det blir allt klarare att Tyskland håller på att förlora kriget så börjar man istället samarbeta mycket mer med USA. Här ligger ju också i förlängningen hur kommer det se ut framöver. Det blir ganska tydligt att maktfaktorerna efter krigets slut kommer vara USA och Sovjetunionen. Vem av de här är det största hotet mot Sverige? Ja, Sovjetunionen. Alltså ser man till att bli kompis med USA. Naturligtvis försöker man hålla sig väl med Sovjetunionen också. Det är ju baltutlämningen 1946 ett bra exempel på. Ett antal tyska och då baltiska, det vill säga estniska, lettiska och litauiska soldater som stridit för Tyskland hade flytt till svensk mark. Och när kriget är slut så kräver Sovjetunionen att de här ska lämnas ut till Sovjet för att då bli straffade som landsförrädare. Och det här går Sverige med på efter sovjetiska påtryckningar. Det är 167 stycken baltiska soldater som lämnas ut till Sovjet och då sätts i sovjetiska fångläger. Det här brukar fördömas ganska hårt idag. Men ja, utifrån situationen, Sverige hade inte så mycket att sätta emot sovjetiska påtryckningar egentligen. Så ja. Icke desto mindre är det ytterligare ett exempel på det här med att den här så kallade neutraliteten är väldigt öppen för förhandling. Och så fortsätter det naturligtvis. Under kalla kriget så är Sverige
på ytan neutralt, men i hemlighet har samverkan med USA. Det är egentligen väldigt tydligt vilken sida Sverige står på i andra världskriget. Det är bara aldrig officiellt. Vanliga människor känner inte till det, utan det är statsledningarna som känner till det. Så, vi lämnar det där med neutraliteten lite grann och tittar på det här folkhemmet som Socialdemokraterna ska bygga. Folkhemmet, man kan förenklat tala om två stycken tendenser här. Det ena är den sociala ingenjörskonsten, som det brukar kallas. Det här att använda statens medel för att göra det bättre för människor och jämna ut sociala orättvisor. Men här ska vi titta närmare på med reformer och så. Det här börjar, funderingar på det här kom igång redan under 30-talet, men förverkligas mycket efter andra världskriget, när Sverige får då mycket genom det här sociala ingenjörskonsten och tänkandet om hur man ska göra saker och ting bättre och jämna ut sociala orättvisor. Man då omfördelar de rikedomar som Sverige har så att alla får ta del av dem i någon mån. Det finns dock en annan tendens i den här folkhemspolitiken som jag tycker är viktig att lyfta upp, och det är att det finns den här idén om att man ska skydda den svenska rasen, eller ja, folkstammen kallas det också vid den här tiden. Det här är en del av det svenska nationalistiska projektet, den här idén om att Sverige är ett rent land. Det här är ingenting som är typiskt för Sverige förstås, det finns överallt. I princip alla länder var rasistiska i någon mån på 1930-talet. Men Sverige är faktiskt ledande i att hitta åtgärder för att man ska skydda den här folkstammen. Så att den ska hållas frisk och stark och ren och så. Det ser vi i instiftandet av det rasbiologiska institutet 1922. Världens första i sitt slag. Och naturligtvis steriliseringslagen, den kommer in 1934. Och den här steriliserings... Oj, jag ser att jag stavat fel där på sterilisering, men så kan det vara. Det är ett jobbigt ord att stava. Sterilisering finns ju fortfarande kvar i vissa lagar och så, men den här kända lagen från 1934 handlar just om att man kan sterilisera folk dels utifrån en socialpolitisk grund, om man tror att så att säga ja, personen kommer att få barn som kommer att leva i misär och ha det väldigt dåligt, men också utifrån det som kallas för eugenisk, alltså rashygienisk grund, om personen har någon sjukdom som man misstänker är ärftlig eller så. Och det används i praktiken också mot just etniska grupper som inte faktiskt i praktiken är accepterade i Sverige vid den här tiden. Det handlar om romer, men och samer framför allt. Ledande här, tongivande i den tidiga rasbiologiska forskningen, det är Herman Lundborg, som är just första chefen för rasbiologiska institutet. Stor Hitlerbeundrare. Många av hans idéer blir tongivande under just 20-talet. Men sen när Hitler kommer till makten i Tyskland, då blir Herman Lundborg en lite så här politisk belastning, för han är en sån öppen Hitlerbeundrare, så han får faktiskt lämna sin post som chef för rasbiologiska institutet. Men här ser vi just att folkhemmet har de här två sidorna, liksom dels det här som, ja, i alla fall jag tycker känns positivt, en idé om att man ska använda samhällets resurser för att jämna ut sociala orättvisor. Där tycker jag tanken är god i alla fall, så kan man fundera på hur det görs. Men å andra sidan så finns den här mycket, mycket dunklare idén om att man ska skydda rasen och folkstammen och så.
båda de här bitarna finns ju med i hela folkhemsprojektet, i alla fall från början. Den här rasbiologiska biten fasas ju ut efter andra världskriget. Den är inte politiskt gångbar längre, så den läggs åt sidan. Det bör väl tilläggas också att det är ju Socialdemokraterna som är det dominerande partiet i Sverige och som driver det här. Men det är inte så att det här är något just med rasbiologin och steriliseringar. Det är ju inte någonting som är kontroversiellt, utan alla riksdagspartier tycker att det är någonting som man ska göra. Det är bred politisk uppslutning runt detta. Efter andra världskriget så sätter det här liksom välfärdsbygget i Sverige igång på allvar. Det har mycket att göra med att Sverige har en intakt industri. Det har inte bombats sönder under andra världskriget. Och det innebär att Sverige kan bli rikt just på att ha en fungerande industri som kan sälja varor till många av de länder som har en totalförstörd industri, som Tyskland. Sverige blir rikt, och här kommer nu Socialdemokraternas politik inom det som på 50-talet kallas för det starka samhället. Man ska använda de här rikedomarna för att investera i socialpolitik. Det kan handla om att bygga bostäder som är ljusa, rena och funktionella, som alla ska kunna ha råd med. Men det handlar också om att försöka se till att alla ska kunna bli nyttiga samhällsmedlemmar. Och det betyder som då att ha något jobb och bidra till hela, liksom, hela samhällsekonomin. Det här innebär också att det är en hög grad av statlig inblandning i ekonomin. Staten går in och reglerar vad företagen får och inte får göra väldigt hårt. Men också in i privatliv, att man allt mer lägger sig i och funderar över hur är det här med, hur fungerar familjer och så. Väldigt tydligt i den här socialdemokratiska politiken är alltså en tanke om att staten är god i något avseende, alltså i alla fall i det avseendet att den är opartisk, den har inte intressen, tänker man sig, så därför så kan den styra ekonomi och även i någon mån privatliv så att det ska bli så bra som möjligt för alla. Och där kan man ju fundera på om det är så att staten är den här givet utan några egna intressen och så. Det finns nog ganska många som skulle ifrågasätta det. Tycker ni att det är värt att nämna några reformer som genomförs under den här perioden av socialdemokratisk dominans? Det är allmänt barnbidrag 1948. Alla får ekonomiskt bidrag ifall de skaffar barn. Religionsfrihet, lagen om religionsfrihet, kommer 1952. En utvidgad socialhjälpslag 1956, så att det blir mycket, mycket mer tillgängligt det här med olika former av försörjningsstöd om man inte av något skäl kan ha eller få arbete. Allmän tjänstepension 1960 och individuell inkomstbeskattning 1971, som är väldigt tydligt i ett led i att kunna göra så att kvinnor ska kunna arbeta utanför familjen och inte ska behöva lika tydligt gifta sig och bilda familj. Det är inte så många länder som har det, individuell inkomstbeskattning. Det ligger ofta på att det är på familjebeskattning. De här sakerna tillsammans visar en tendens i det här folkhemsbygget, nämligen att göra individen oberoende av olika saker som religion och familj och så. Tanken är att vill du ha familj så ska du såklart få bilda det utan att det finns några hinder för det. Vill du
ingå i en religiös organisation, så ska du kunna göra det utan att staten lägger några hinder för det. Men du ska inte behöva, du ska alltså, det ska inte vara så att man bildar familj för att man är beroende av det. Man ska inte behöva vara beroende av en religiös tillhörighet för att få hjälp och så. Och det här har lett till, ja, det här kallar historikern Henrik Berggren har kallat det här för statsindividualism. Att Sverige alltså skapar en väldigt hög grad av individualism under den här perioden, som då är ytterst garanterad av staten. För naturligtvis, beroendena försvinner inte, de överflyttas då. Det är staten man blir beroende av, i den mån man är beroende av någonting. Och då kan man ju fundera på för- och nackdelar med det, men det skiljer sig en hel del från till exempel den amerikanska typen av individualism, som inte alls bygger på samma sätt på att det ska finnas en stark stat som garanterar att individen slipper svälta eller så. Det här välfärdsbygget som Socialdemokraterna bygger upp hamnar så småningom i kris. Vi ska titta på den första krisen. Den kom på 1970-talet. Det bör påpekas att det är naturligtvis, det här är inte monolitiskt på något sätt. Att alla sitter och tycker att det här är superbra, utan det finns kritik mot det här. Utanför de socialdemokratiska kretsarna så finns en ganska stark oro för att Sverige håller på att bli ett förmyndarsamhälle där liksom staten går in med pekpinne i alla områden av livet och styr alldeles för mycket. Det finns också en inre kritik inom Socialdemokraterna att den här idén som det bygger på, att man ska göra alla till någon slags nyttiga samhällsmedborgare i då ett samhällsekonomiskt avseende, det håller inte riktigt i praktiken. Alla kan inte bli nyttiga för samhällsekonomin på det sättet. Alla kanske inte heller vill bli nyttiga för samhällsekonomin på det sättet. Så här krockar liksom den progressiva socialpolitiken krockar med individualismen och så. Så ja, det blir motsättningar och en del problem. En följd av det här är att någon gång i början av 1970-talet så ändras just attityden till socialpolitiken. Tidigare så hade Socialdemokraterna sett det som en investering. Ja. Vi satsar på socialpolitik, socialbidrag och så vidare, så kommer det att göra att de här personerna som inte är inne i samhället kommer in i samhället och blir nyttiga i samhällsekonomin, får jobb och så vidare. Men nu ändrar man lite det och ser det här snarare som man accepterar liksom att men en del kommer inte att kunna bli nyttiga samhällsmedborgare. En del är för sjuka till exempel. Och så. Utan snarare så handlar socialpolitik om solidaritet. Att vi ska vara solidariska mot de här människorna som av olika skäl inte klarar att bli en del av det här samhället. Det knepiga med det är att solidariteten bygger ju då i någon mån på att ekonomin fortsätter gå bra så att man har råd. Så länge man ser det som en investering, då är det ju givet att man investerar, för man tänker sig att det kommer att stärka tillväxten av ekonomin. Medan börjar man se det som att nej, det kommer ju inte att leda till några, att vi får någon vidare tillväxt, utan det är någonting vi gör i alla fall, för vi bör göra det. Då ifall ekonomin kraschar, då börjar man kanske skära ner i de här solidariska åtgärderna, för man säger att vi har faktiskt inte råd. Naturligtvis så händer det här. Första som händer i det här steget är den stora oljekrisen 1973, som låter som att det är någon slags resursbrist. Det är så det framställs i västvärlden. Det blir en omfattande kris i hela västvärlden, oljekrisen. I själva verket så handlar det här om att vid den här tiden så producerades merparten av världens olja i Mellanöstern. Och de oljeproducerande Mellanösternländerna hade bildat en intresseorganisation, OPEC, som helt enkelt ville se till att
ja, medlemsstaterna skulle få mer pengar för oljan, så de höjer priserna på oljan. Och det är det här som leder till oljekrisen. Som dock blir väldigt, väldigt omfattande. Och den intressanta konsekvensen här är ju då att det blir svårt att hålla igång den här tillväxten som har fungerat sedan andra världskriget. Men nu då efter 25-30 år så börjar det bli ekonomiska problem. Det här leder till en hel del politiska oroligheter. För första gången sedan på sådär 40 år så förlorar Socialdemokraterna ett val 1976. Och det blir en serie borgerliga regeringar under några år. Ledande där är Centerpartiets ordförande Torbjörn Fälldin, som vi ser på bilden här. Men Socialdemokraterna formulerar om sin strategi och gör comeback 1982. Det är då Olof Palme som blir statsminister. Han hade varit det tidigare också. Och det Socialdemokraterna gör här, det är just det som Palme kallar för den tredje vägen. Som han framställer som då en mellanting mellan Socialdemokraternas tidigare politik och det som de borgerliga partierna föreslår om att skapa en friare marknad. Och det är väl lite det som Socialdemokraterna försöker göra. De börjar öppna upp och skapa en friare marknad i Sverige för att få igång ekonomin och därigenom kunna upprätthålla den här progressiva socialpolitiken. I längden fungerar det där sisådär, för en del av de här avregleringarna som man gör för att få en friare marknad leder också till negativa konsekvenser. Det mest kända här, det är väl den så kallade novemberrevolutionen 1985. När ledande socialdemokrater och tjänstemän, det är riksbankschefen Bengt Dennis och två ledande socialdemokrater då, Erik Åsbrink och Kjell-Olof Feldt, dåvarande finansminister. De avreglerar den svenska kreditmarknaden. Tidigare hade det varit så att bankerna fick inte låna ut pengar hur som helst, utan staten begränsade i lag hur mycket bankerna fick låna ut till folk och till företag och så. Men nu, 1985, så tas det alltså bort och det blir fri utlåning. Det här leder till en väldig boom på aktiemarknaden. Folk börjar investera i fastigheter. Fastighetsmarknaden är hög efterfrågan på vid den här tiden. Följden av det blir dock att den svenska fastighetsmarknaden blir övervärderad och vi får en omfattande ekonomisk kris när den här fastighetsmarknaden kollapsar i början av 90-talet. Massor av människor blir av med sina pengar och det blir den värsta ekonomiska depressionen i Sverige sedan 1930-talet. Och så här har det egentligen fortsatt. Alltså, några större kursändringar går inte riktigt att se på 1990- och 2000-talet så här långt. Utan Socialdemokraterna har fortsatt försöka med det här. Att man fortsätter avreglera saker och ting. Fortsätter privatisera saker och ting. För att försöka upprätthålla en ekonomi som ska kunna ge... Ja, gör att man upprätthåller någon slags socialpolitik. Men ja, det har inte funkat riktigt så bra. En följd av det är väl då Socialdemokraternas kris som vi ser idag. De förlorar valet 2006 och återigen valet 2010. Det blir istället borgerliga regeringar som kanske då inte har den här dubbelheten att försöka göra både och, utan de gör en sak. Nämligen avregleringarna. En sak som jag vill ta in här. En aspekt som gärna kommer bort i politisk debatt och så. Det är globaliseringsaspekten på det här. Det blir gärna så när man tittar på svensk historia under sista delen av 1900-talet att det blir just att någon slags folkhemsnostalgi, att det här gamla välfärdssamhället börjar bryta samman på 1970-talet och
vad gör politikerna? Jo, de avreglerar och de avreglerar och de avreglerar. Och då finns den här känslan att de har lurat oss på folkhemmet. Det har försvunnit. Och därmed någon idé om att vi behöver hitta tillbaka till den här 50-talsmodellen. Det kan ju finnas vissa problem med det, att hitta tillbaka till någon 50-talsmodell. Jag skulle vilja lyfta tanken att det här kanske snarast, de här avregleringarna och försöken som har gjorts i politiken under, ja, från 1980-talet och framåt, är resultat väldigt mycket av en global utveckling, det som brukar kallas för globalisering. Och vad menar man med det då? Jo, att kommunikationerna, kontakterna och rörelserna över hela världen har ökat väldigt mycket. Det här ser vi redan från 1970-talet och framåt. Och det här får omfattande konsekvens för näringslivet. Redan på 1970-talet så argumenterar företagen emot den svenska modellen då, för de menar att de måste få större flexibilitet i anställningsavtal och ja, i hur de ska jobba överhuvudtaget för att kunna hävda sig internationellt. Den internationella konkurrensen har helt enkelt ökat. Vi ser det på arbetsmarknaden, mycket större inflöde av invandrare som då naturligtvis konkurrerar om jobben. Vilket då skapar konflikter. Här kan vi se ett skäl till exempel Sverigedemokraternas dominans. Den klassiska, att här kommer folk utifrån och tar våra jobb. En reaktion som kan vara nog så naturlig men kanske inte är så fruktbar. För det här går... det kan vara svårt att vrida klockan tillbaka. Dessutom så påverkar beslutsprocesser med större rörlighet för kapital, alltså pengar, varor och för företag och för människor, så kan ju, ifall man inte trivs av någon anledning med omständigheterna i Sverige, så kan man ju flytta ett företag utomlands eller flytta sig själv utomlands mycket, mycket lättare än det var för sådär 40-50 år sedan. Och det här påverkar ju då sig att människor och företag lämnar Sverige. Ja, då, samtidigt så fortsätter Sverige att påverkas av de stora företag som ligger utanför landet och så, utan att kanske direkt ha någon påverkan tillbaka. Så det här ställer krav på beslutsprocesserna. Hur fattar man beslut i ett samhälle som ska vara demokratiskt när det är så många internationella rörelser som påverkar den nationella politiken. Vi kan ju se det här med kommunikationerna. Här ser vi utbredning av internetkommunikation. På 1990-talet är det här, ska jag påpeka, den här bilden. Vi ser just kommunikationsbanden över Atlanten och över Stilla havet och så. I det här sammanhanget så kan man ju kanske lägga in EU. Sverige går ju med i EU 1995 och man skulle kunna se det som ett steg på, inte för att aktivt minska demokratin eller något sånt, utan snarare som ett steg i att ingå i en större organisation som bättre kan hantera alla de här globala rörelserna av pengar och varor och arbetskraft och så vidare. Sen om den i praktiken gör det på ett bättre sätt, det är ju en annan femma, men rent principiellt en större sammanslutning som kanske kan användas för att just hantera de här globala rörelserna. Här tänkte jag avsluta med en liten reflektion. Den här genomgången av Sveriges historia har ju utgått förstås från den svenska nationalstaten väldigt mycket. Det är det står i kursplaner och så. Det är Sveriges historia man ska läsa. Och svensk politik under 1900-talet har utgått från nationalstaten som liksom en självklart given enhet.
Men frågan är om det där håller. Nationalstaten är en historisk konstruktion som vi kan spåra tillbaka till början av 1800-talet, men inte så himla mycket längre. Statsvetare har sedan 1990-talet i alla fall lyft fram att den industrialiserade västvärlden och naturligtvis de andra delarna av världen som är industrialiserade snarare går ifrån nationalstatsmodellen och blir det de brukar kalla för ett nätverkssamhälle. Där staten, de statliga institutionerna och statsgränserna inte är så himla viktiga, utan snarare är det olika förbindelser mellan människor och grupper av människor. Och det är det då man menar med nätverk. Och de här sträcker sig just över, under och mellan staterna. Här kan vi se just EU som ett exempel på en sån här överstatlig organisation då. Ett slags nätverk. Men naturligtvis finns det en massa andra sådana här. Vi tittade, såg internet där också, som ju ger möjlighet att bilda en massa sådana här olika nätverk. Och att det här snarare kommer att vara modellen för framtiden. Inte så mycket nationalstater, utan mer olika grupperingar som bildar nätverk med varandra. Intressegrupper, olika sorts internationella organisationer och företag. Och i så fall så kan man ju fundera på om vi vill ha kvar någon slags välfärdssamhälle, kan vi då gå tillbaka till Socialdemokraternas klassiska 1950-talsmodell? Alltså, ja, omständigheterna i nutiden har ju förändrats, så då en modell som funkade för 50 år sedan kanske inte funkar idag. Men hur man då ska göra, då skulle jag förstås förmodligen vara någon ledande politiker eller något sånt. Jag lämnar dig med den funderingen i alla fall.